Det här är min gruva. Man kan inte köpa den, jag har gjort den. Och så går jag till den. Stone chopper. Jag tar den här. Thunder drill. Den stänger för det. Ja. Jag har små monster. Som det står som man får plats med kristall här. Jag har palmanisgubbar. Den inte hacka. Och så den här gubben har en speciell borr och glasögon. Det har han också. Ja, och jag har Crystal King. Jag har tagit bort lite grejer på. Ja, det kan bli för mycket. Stannar som sitter på den här. Här. Under. Han är ganska stor. Och han som är så stor som man får plats med ungefär en gubbe där. Man kan han har liksom ljusa sten på fingrarna. Och ta upp en gubbe med. Och han är boss över sådana här. Jag har bara 2 stycken. Taggig. Och den coolaste grejen jag har. Jag blev glad när jag fick det.